Rasmus, welcome to Brøndby. Tak så meget. How has the last few days been for you? Det har varit mycket. Jag fick reda på att klubbarna var överens i slutet på förra veckan. Och då var det hemma och förberedde sig och kom överens om mitt personliga avtal. Och sen när vi var på plats med det så åkte jag ner hit och gjorde läkarundersökningarna. Och nu är jag här och har gjort min första träning, så det känns jättebra. What were your first thoughts when you heard that Brøndby were interested? Det var väldigt kul. Det var ganska... Jag fick höra att de hade kollat på mig och var lite intresserade på våren. Och då följde jag ju dem lite sen och såg att de gick och vann ligan. Och nej, men det var... Såklart jättekul att de var intresserade, och det var ju det här jag hoppades på när jag hörde det första gången, att man skulle spela här en dag, och nu är det så, och det är jag jätteglad över. So were there any other clubs in the race, or was it just Brøndby? Det fanns andra klubbar intresserade, gjorde. Okay. So why Brøndby for you? Brøndby, stort lag, jag gillar att och vara i såna här miljöer med en stor klubb, mycket supportrar, bra supportrar och ett konkurrenskraftigt lag som slåss för att vinna ligan, och det är i såna här miljöer jag vill vara, och nu har jag kommit till en, och det känns fantastiskt bra, och ja, därför blev det Brøndby. De har en bra personlig plan för mig, och ja, en väldigt fin klubb. Yeah, because you're a young guy. So, how is like the perspective for you? You signed 4 years here in Brøndby. Extremt roligt. Nu tillhörde jag IFK Göteborg och var utlånad till AFC Eskilstuna i andra ligan i Sverige, och det är ett ganska stort steg från andra ligan till hit. Men jag ska försöka komma in så snabbt som möjligt, och. Och det har jag ingen tvekan på att jag inte ska göra, och bara köra. Så nej, det är jättekul. As you say, it's a big step. What are your like personal ambitions to do your best and try and get into the team already this season, but also be patient or what? Självklart så vill jag komma in så fort som möjligt i laget. Jag är frisk och kry och känner mig en bra form och vill komma in så fort som möjligt. Sen får vi se hur fort det går, men självklart är målet att gå in så fort som möjligt. Laget. You had this injury in in Göteborg. How was that for you to have that? It was a tough period. Ja, det var jobbigt. Jag hade precis matchen, eller någon match innan, hade jag gjort min debut på ett inhopp, och nu skulle jag göra min första start då i Allsvenskan, och det var för 2 år sedan, så det var jobbigt. Det blev en paus, och jag tänkte att där skulle min karriär ta fart på riktigt, men så blev det inte det. Och fick köra rehab i nästan ett år, men nu är jag över det och är stark igen. Och What did you learn from that period? Vad lärde jag mig? Ha tålamod. Det är en speciell skada. En rehab som är väldigt svår, och jag hade en som hade dragit korsbandet 2 månader innan mig. Som låg före hela tiden, som kunde hjälpa mig, och det var väldigt bra för mig. Så man lärde ju att tålamod, och liksom varje dag gör jobbet för det drar ner, då går det snabbare att komma tillbaka, så liksom att komma in även om man inte var sugen varje dag och träna hårt, så gjorde man det och var tvungen att göra det, och dela det jag lärt mig mest, att även om du inte känner det helt hundra, så går det att trycka på ordentligt och köra. And then you had this loan spell at Eskilstuna. Can you put some words on that period for you? Det var en väldigt bra period. Jag kom in direkt och fick spela och gjorde
ganska många matcher där. Gjorde 12-13 raka matcher i Eskilstuna. Och det var väldigt bra för mig. Det var vad jag behövde. Och jag tycker jag är nöjd med min tid i Eskilstuna och är tacksam att jag fick komma dit och spela. Så det var väldigt väldigt bra för mig. Mm. And there you also played in a three back. Yeah. Right? Yeah. And now you play in a three back, so that's a good experience to have had that. Ja, yeah. Verkligen, verkligen. Jag trivs bra i trebackslinjen. Väldigt bra. Så. And if you have to describe yourself as a player, well, how would you do that? Smart. Läser spelet bra, ett bra tillslag och stark på huvudet. And where are you trying to develop? Kanske lite standardsvar, men allt såklart. Mm. Jag har mycket att lära. Det är väldigt bra spelare. Som jag sa, jag gjorde min första träning och det är en hög nivå och bra kvalitet på allt. Anläggningen, ledarteam, allt runt omkring och självklart spelarna. Väldigt hög kvalitet, så man får utveckla allt om man ska slå sig in i det här laget och det ska jag försöka göra så snabbt som möjligt. Mm. Did you have some talks with the coach? Ja, en del. What do you think about him and what he told you? Nej, han är en väldigt bra person. Fick ett jättebra första intryck av han och väldigt mänsklig och ärlig och sen har jag bara haft han ett träningspass och det var en väldigt bra träning, men vi får prata mer också i framtiden. And there's a couple of other Swedish guys out on the pitch, Simon Hedlund and Oskar Fellinius. Mm. Do you know them? Jag känner Oskar. Har varit med han på lite landslagsläger tidigare. Simon Hedlund känner jag inte, men han är uppväxt 40 minuter ifrån där jag är uppväxt, så vi har pratat lite också. Oskar, did you text him before signing for Brom? Nej, det gjorde jag inte. Det läckte ut lite tidigare att det kom ut uppgifter, så jag skrev inget. Jag tänkte ringa han, men så gjorde jag inte det. Tänkte att vi tar det när jag kom. Was he happy to see you here on the pitch? Ja, det var. Jag är väldigt glad att han är här också, så man känner någon. Det är väldigt skönt. Så är det. Now you can look out here on the stadium, and it won't be very long till we have full capacity back here in Denmark. Did you look up some video on YouTube? Ja, det ser magiskt ut. Jag kan inte vänta tills man får uppleva det och gå ut här på en fullsmockad arena med som är gul och blå. Det kommer bli helt fantastiskt. And your number 21? 21, yes. Tack, Rasmus. Tack.